namn är Jonny Ahlström och just nu är vi hemma hos mig i mitt hus som jag började bygga för ungefär 15 år sedan och pysslat med till och från, blandat med studier och lite resor och så. Men det känns som det aldrig riktigt kommer att bli färdigt, för jag bygger ut hela tiden och det är mycket experiment. Träden som stod här så är i huset, så de är fällda, och så är marken bruten och så är träden uppsågade och tillbaka i huset. Och sen har huset ett torvtak som också hjälper till att minska avtrycket enligt mig. När jag började bygga det här huset, så då var jag ung och visste inte så mycket om någonting, som alla. Och satte in en vattentoalett, vanlig, fast inte riktigt vanlig, för jag splittade ändå. Så att jag gjorde så att jag grävde ner en väldigt stor tank för svartvatten. Och sen hade jag ett separat system för dusch och tvätt. Och splittade det där. Så toaletten gick till en egen tank och det andra gick ut i en infiltrering i marken. Då. Så lite bättre än vad man gjorde förr ändå. Men sen för några år sedan så fick jag för mig att det här kändes inte bra. Att det tog liksom i princip ont varje gång man skulle spola med det där dricksvattnet. Liksom. Så jag började fundera. Och då kom jag på att jag har ju den där tanken som jag haft för toan. Den är enorm, den är 7-8 kubik den där. Och så tänkte jag att ja, men om jag samlar regnvattnet dit istället och tar bort vattentoaletten och sätter in en torrtoalett istället, en komposttoa, så skulle jag ju vinna mycket. Och det var ju också för att det kostar en massa pengar att tömma de här tankarna också. Så det var ju lite snålhet och miljö. Så de sitter ihop de här. Det var ju minst sagt ett experiment och ganska stort ingrepp i huset. Måste jag säga. Det var ju rör som jag var tvungen att pika ur betongplattan liksom. Och jag grävde mig ner under huset för att bygga komposttanken. Men jag kombinerade det med att när vi byggde till huset med ett växthus på södra sidan, så när jag ändå hade grävmaskinen här så fick grävmaskinisten göra det största jobbet då, men jag var ändå tvungen att gå ner sen och komma lite in under huset så att säga. Och sen göt jag en tank där, en behållare, dit bajset föll helt enkelt. Och sen har jag hållit på under åren efter att vi satte igång det här, laborerat med att få det fungera så balanserat som möjligt. När du spolar en vattentoalett så tänker du inte på vad du har lämnat efter sig, utan det är borta. Men har du en torrtoalett så måste du ta hand om det här sen i andra ändan. Du måste tömma den där och se till att alla mikrober och maskarna som bor där och jobbar har det bra. Så att du kommer mer i kontakt med det på det sättet, då du måste liksom hantera det och sådär. När processen är klar, om man säger så tar du ut färdig jord. Och där, den luktar ingenting. Det är jord och maskar. Så det är inga problem liksom att ta det i handen så här. Så är det bara positivt. Sen finns det ju det där med liksom att det kan komma in lukt. Du behöver kanske ha en fläkt för att få lite undertryck så inte lukten från den här komposttoan kommer in. Lite sånt där smått. Men man måste nästan se det lite som en hobby också. Att man måste bli mer medveten om vad det är man släpper ifrån sig. Liksom. Det gör ju också att man också tänker på vad man äter. För att jorden som man tar ut så vill man sen kanske odla i. När den har fått liksom ligga till sig några år. Och då blir det ju också så att, men hej, vad vill jag sätta i den här jorden liksom, som jag sen i princip ska äta igen. Och, så du blir medveten om kretslopp på ett helt annat sätt. Liksom. Du får ju liksom på något sätt en större bild av hur det faktiskt funkar. Och då tänker du också kanske på ditt vatten och sådär. Att vad spolar du ut i vattnet? För till sist så kommer det tillbaka till dig. Liksom. Så att på det sättet är det ju också positivt att du blir ju mer medveten. Vatten är viktigt. Och det är något som vi tänker på hela tiden. På ett eller annat sätt, eftersom vi har odlingar och de är mycket beroende av vatten. Vi har väldigt fina jordar här med mycket lera i, så den håller fukt bra. Så det är sällan vi påverkas så starkt av torka. Men vi samlar ändå regnvatten från taken. Allt går in i en tank. Och vi har också en ström som rinner förbi genom tomten. Och där
jag som barn lekte också. Och så att, relationen till vattnet har väl alltid varit på något sätt stark för mig. Så att jag har alltid vetat att det är en resurs som inte är oändlig. Utan som barn då i mitt föräldrahem så var det ju så att vi hade en brunn så att den kunde sina. Liksom. Och då måste man tänka på det. Och ibland så regnade och så rann det in ytvatten och då fick man koka vattnet. Och det var först några år innan jag flyttade hemifrån. Det var först då som mina föräldrar tog in kommunalt vatten och då var det ju att man inte tänkte på det mer på samma sätt. Då blev det en självklarhet. Jag tror att folk i allmänhet inte ens tänker på vatten. För det kommer ur kranen. Och det är bara att dricka eller köra i sin diskmaskin eller duscha eller spola. Så att det är någonting som folk inte ens är medvetna om. Och jag tror de kommer inte att bli det förrän det inte kommer ur kranen. Jag tycker att man borde vara lite mer medveten om hur man använder sitt vatten. Och vad för sorts vatten man använder till vad. Att det är mycket som man skulle kunna ersätta ett hus med regnvatten. Där du inte behöver använda dricksvatten. Som en vattentoalett eller sätter du in ett litet filtersystem så kan du ju tvätta dina kläder med och köra det i diskmaskinen och sådär. Och sen så behöver du egentligen bara de litrarna en människa behöver per dag i dricksvatten. Och det är inte mycket jämfört med hur mycket vi faktiskt använder. Det här med att tänka på vatten, inte som vatten utan försöka dela upp det i delar. Att hur man använder det effektivast, så att säga. Alltså, om man utgår från att man har rent vatten högst upp så det är det som vi måste dricka. Annars blir vi sjuka, det är inget snack om det. Liksom. Men sen, du kanske inte behöver ha dricksvatten för att tvätta bilen eller för att vattna dina blommor. Och så att börja se det i steg att om man skulle se det på något sätt som en trappa kanske. Att hur mycket måste vattnet renas innan det kan användas på en viss nivå. Liksom för att vattna odlingar så är det kanske till och med bra om det är smutsigt och innehåller extra näring och sådär. Det är bara hemåt. Vattenbrist har vi redan haft. Och det är ganska vanligt här på Åland på somrarna. Att har vi en torr sommar så då blir det vattenbrist. Framförallt inom jordbruket. Dit går det mycket. Så att, jag vet inte om vi säger alltså generellt över ett år så har vi ju inte vattenbrist. Men på sommaren har vi. Så att det som man skulle kunna tänka sig är att bygga system där man buffrar upp vatten och samlar det i så pass stora mängder att det faktiskt räcker torrperioden ut. Och då skulle inte bönderna på samma sätt behöva bli oroliga heller. Och det är många som faktiskt vattnar med dricksvatten. Och det är ju för att det är det de har att tillgå. Så skulle man bygga system där man kan buffra upp regnvatten under ett år så skulle det inte vara ett problem. Så länge det kommer rent vatten ur kranen hemma så tror jag att det är svårt för folk att tänka mera på det. Men om man ändå skulle försöka föreställa sig kretsloppet som vattnet går igenom när det går ner i marken liksom, och ska ut i havet och upp i molnen, liksom det här systemet. Man måste försöka visualisera det här att det finns hur mycket vatten som helst. Det är ingen snack om det. Men det är det rena vattnet. Det är det som det inte finns så mycket av. Och att man tänker på det när man använder det. Liksom jag brukar tänka på det när jag dricker vatten. Liksom att det här är ju i princip, det här är vad jag behöver rent vatten till. Sen neråt därifrån så behöver det inte vara lika rent. Så att försöka vara, kanske tänka när man dricker vatten att det här måste vara rent. Men sen när du kanske spolar tänker du att här, så att man går runt och liksom funderar lite att varje gång du kommer i kontakt med vatten att vilken kvalitet krävs egentligen här.